Tjena! Vet ni en sak, det här är ärligt. Igår var vi nere på Helgeofestivalen i Skåne. Och det var så här sjukt stort område. Typ 1500 pers. Men i jämförelse med det här så sjukt ofamiljärt. Jag är så glad att ni är här idag och här, okej? För idag känns det verkligen som att vi gör en spelning ihop, okej? Det är lika mycket ni som vi som spelar här idag. Nu har vi en timme framför oss här med lite röj, okej? Och vi ska spela en låt om alla de där missanpassade jävlarna som inte passar in. Men... tillbaks så ser jag en liten grann med blåslagna ben och skrubbade knän. Tonaten var överallt, ja. Och nu jag ser mig i spegeln så ser jag, nej, vad fan, det lurar du mig. Alltså, jag fortsätter, kör på, vi kör från början. Jag måste tagga, det var så fel alltid så här. Jag tittar tillbaks och ser jag en liten grabb med blåslagna ben och skrubbade knän. Han var överallt. Och nu jag ser mig till bredd och ser jag en kvinna som lämnar tillbaks ungdomens alla förnedrande känslor och krav. Att vi har fått någon. Till alla som